snygga strumpor. Ja. Ja. Och filter över till att bära. Så alla möjliga råda sista. Ja. Då fanns det utsatt. Det var en tjej som körde in på den här båten. Det var jättebra. Jag tror jag var en enskild en sån här båt på grunden som sidgick upp. Alltså, jag tror att det är en bra arbetsgivare. Ja, men just att de ska bygga ut det hela museet, bygga ut det mer lager. Jag sitter i Bondelid. Det här är ingen tröja, det är en Bondelid. Stäng av så man kan prata. Det är ganska avslappnat. Jävlar. Skön seglare. Det är ganska avslappnat att gå ut och segla. Det måste jag säga. Det är en skön seglare. Där är ju den gröna prickan. En bra dag för segling. Perfekta vindar. Fy fan vad båtar det är. Tävling och segeltävling. Det händer mycket idag. Och Anders båt. Viking. SV Viking. Väntar på besättning bara. Evas kompisar, My och Karin. Vet inte om de har seglat förut, men bra väder är det här. Första gången seglar, om det nu är det. Vi får se. Ja, precis. Ja. Men går inte.
Det var ju fint när vi lämnade Halsta. Det är lä och skönt den igen. Tantetant. Nej, så gick det. Kan det bli panelhönor kanske? Det är kvar. Du kan köra en sån där yoga. Frågar du mig? Kör fisken nu.